Ni som fortfarande ligger kvar i era sängar är fullstråkvis. Ställer er upp. Så börjar vi sakta och skaka loss lite grann. Så där ja. Och så sitter vi ner igen. Så börjar vi sakta pendla med kroppen fram och tillbaka. Börjar sakta och röra armarna. Där vi känner hur cirkulationen kommer igång igen. Så ja. Och så börjar vi ta nacken och gör kraftigt tryck uppåt och kraftigt tryck neråt. Så pannan och hakan fastnar på sina rätta platser igen. Sådär ja. Nu kan vi sakta börja röra oss lite lugnare kanske. Börja sakta använda båda armarna, båda fötterna, pendla fram och tillbaka. Rör lite på kroppen men ändå låsa återigen för att göra någonting annat under tiden. Sådär ja. Nu känner ni kanske hur hela kroppen så att säga börjar rista utav tillfredsställelse och ni börjar känna att ni börjar